was me. Michaela. Smoothie challenge. Ja. Jo. Hur känner du? Jag är lite nervös. Jag vill ju ha de goda ingredienserna. Och jag räknar inte hovmästarsås som en god ingrediens. Det är alltså senapsfrö och dill. Åh jävlar, vi ska dricka det här. Åh fy fan. Ska vi bara babbla upp allting vi har kanske? Hovmästarsås. Banan. Kokos. Majs. Äppelmos. Lakritspulver. Chi. Mango. Hallonblåbär. Kakao. Ketchup. Mjöl. Jordnötssmör. Någon random dricka som Simon, min pojkvän, fick i en goodiebag en gång. Tabasco. Yoghurtsylt. Digestivkex. Trocadero. Filmjölk. Och kvarg. Här har vi en liten låda med alla ingredienser. Eller ska jag dra åt dig eller du dra åt mig? Eller ska det är en fråga. Jag vet inte. Du drar åt dig. Vad känner du för? Om jag får goda ingredienser kan vi lägga in min, känner jag. Ja, men jag känner precis samma sak. Okej, okay, men börjar du. Börjar du. Dra åt dig själv. Åh, snälla, var någonting gott. Mango! Nej! Åh, oh, vad gott. Jag vet. Nej. Please. Nej. Tror du själv eller? Alltså skoja! Hovmästarsås? Nej, tabasco. Åh, oh, den värsta. Lita. Oj, åh! Nu kommer en Fredrik att lita tabasco min näsa. Men det, alltså det är faktum att det bara droppar såhär segt säger en del av hur lite man ska ha. Äppelmos! Men sluta! Jag tar ganska mycket äppelmos så då tar det bort smaken av något annat. Lakritspulver! Fan. Jag undrar hur lakritspulver smakar ihop med tabasco. Det finns ju choklad med såhär chili lakritssmak. Oh, true that! Så mycket kanske? Ja. Halleluja! Det här är en mysig liten picknick känner jag. Ja, men känner jag med. Smoothie picknick. Jättefint väder ute och vi sitter inomhus på filt och gör äckliga smoothies. Och för fan vad det ser äckligt ut. Chili. Det blir såhär en chili smoothie med mango. Åh, varför tog jag så mycket? Nej! Vad fick du ha hittat? Ja! Yes! Alltså den här luktar redan illa. Med glädje så lämnar jag över hovmästarsåsen till dig kan jag säga. Jag vet inte om man är gammal. Är ni gammal så behöver jag inte ta va? Jo, då måste vi ta två matsked. Det ser ändå rätt fräscht ut. Ge mig hovmästarsåsen. Ja, det är din tur. Jordnötssmör. Jordgubbssås. Men jag orkar inte, det kommer bli jättegod. Nej, det kommer bara smaka chili. Så. Ah, kakao. Det behövs ju i den här goda. Åh, det kommer bli så starkt. Jag blir alltid mobbad för hur jag säger kakao. Kakao? Ja. Varför säger du kakao? Att man inte ska säga kakao. Jordnötssmör vill jag ha. Eller hallonblåbär. Jordnötssmör! Dö! Jag var jäkligt bra på det här. Ja, det var det. Oj. Okej, min tur. Digestiv! Nej! Oj, den är grön. Har vi någonting gott på nu? Ja, men fan, jag har kokos och banan. Hallon och banan, ja. Oh, men jag tar den nu då. Bra, då kommer allt smaka banan. För det är banan så här, en sån smak. Får jag smaka din smoothie sen? Jo, det är klart för. Jag menar smaka min först och sen smaka din. För nöjes skull. Jag vet inte om jag kommer smaka din, men... Nej, kokos. Inte ketchup, inte ketchup, inte ketchup. Ketchup! Mjöl! Oj! Varför är jag så dålig på att hälla för? Allt är 7 kilo av allting. Nu är det många kvar. Det är typ bara majsketchup. Ja, fick jag majs då. Mmm! Så släpper jag faktiskt. Oh, vad får jag, vad får jag, vad får jag? Fitta! Oj! Men jag fick ketchup. Yeah! Ja, min kan inte bli så mycket. Åh! Oh. Har du verkligen hällde ut en majsjuice? Ja, men vad skulle... Ah! Åh, det luktar ju majs också. Okej, ner med ketchupen. Okej, vad kan det vara? Hallonblåbär står det ju dock. Men va? Har jag missat? Skriv, då får du ta den som straff. Men då är de... Ja, då får du ta med dem. Okej. Perfekt. Okej. Hallonblåbär alltså. Det var ju en bra avslutning kan jag tycka. Ja, det kommer ju passa in i hela den här mixen. Med tabasco och hovmästarsås. Nu ska vi blanda de här mysiga andra tillbehören. Som Trocadero, fil och du kommer ju få Trocadero och den här kornen. Men Trocadero, tror du gott det är? Eller? Ja, men hellre det. Vi får ta två var. Mm. Jag sitter och håller det här för att det inte ska lukta ut. Filmjölk! Skit! Okej. Vad vill du ha då? Jag vill inte ha något! Nej, okej.
Åh, vilket köp! Färg! Nej, men lite skitrensa magen som du säger. Okej, nästa. Åh, jag fick den här. Som har stått i Klaras kyl i 2 år. Smakar lite bara, det smakar väldigt konstigt. Smakar väldigt konstigt också. Mm, det är lite, lite jäst typ. Mm. Ja, men, gör det. Vad är det här? På riktigt? Och den luktar värre än vad den smakar. Det luktar ju jäst. Ja, men den är väldigt jäst. Men du ska ha det där i så. Jag måste skaka lite först. Oj, oj. Håll den över här. Varför, här är... varför skakar jag på den för? Och det betyder att jag får tråka ner rullskål. Skit. Jag har inte så mycket, för jag har inte så mycket flytande i det. Vad gråter du för? Du har ju fan allt gott plus. Ja, men jag fick ju jäst. Jag har fan allt äckligt plus bär. Nej, låt det sitta där. Nej. Det kommer skratta. Det är skrattet. Du måste få mäta vatten. Ja, men... jag, alltså, bär får det ju se gott ut. Åh, det rykte från den. Ska vi göra det? Jag vet inte. Jag ber till Gud att min banan och mitt jordnötssmör tar över all smak. Men... jordnötssmör, bror. Jag kan ju säga att din ser godare ut om man säger så. Nej. Alltså, ser den ut som barnmat? Nej. Svårligt. Det är verkligen sjukt. Det luktar så mycket. Åh, jag får gås. Det luktar så mycket. Och så olika grejer också. Jag kan inte ens definiera vad det luktar. Åh, hovmästarsås! Ja, jag känner definitivt en väldigt markant våg av hovmästarsås. Även majs. Rätt sörligt. Ja, men ska vi hälla upp det eller? Oj, vad var det för klump som kom? Ja, jag klumpade mina med. Alla kom bara, den kommer inte vara så äcklig. Man bara, fuck you, vi skulle varit här och luktat på den. Nej, inte fuck you, kanske bara lite att den luktar bara jordnötssmör. Var är ketchupen? Och banan. Och så hade jag alldeles för lite ketchup. Men jag hade 1 ton chili. Okej, jag kan toppa den med lite ketchup för att vara snäll. Gör det. Den ångesten jag har just nu, vad är det här? Jag gillar bara god mat. Mjöl. Och där kinesiskt. Så, kolla mig, vad snäll jag är. Ja, men okej då. Trevlig picknick. Tack för att jag fick komma på den. Ja, men varsågod. Det här måste vara den bästa picknicken jag har varit på hela livet. Kul. Är det nu vi smakar alltså? Jag vet inte, jag funderade på om vi skulle låta bli. Jag är mer nervös för din skull dock. Men jag tänker såhär, tabasco är gott. Ja, hummusås är gott. Digestive chex? Gott. Om man säger kex. Nej. Skål för det här. Okej, skål. Nu kör vi. Kör vi riktigt. Ha, det brinner i min mun! Det sjuka är att den har en väldigt exotisk eftersmak. Nej, men som inte är helt fin. Men vad smakar det? Alltså det smakar som att jag har jordnötssmör i min. Men det är nog digestiv. Vet du vad det är? Digestiv och lakritspulver smakar den som eftersmak. Vad fan? Sa jag just lakritspulver? Lakrits! Nej, lakrits! Jag skojar! Den här var ganska god. Eller god. Det smakar väldigt mycket jordnötssmör och banan. Men det smakar ju bara jordnötssmör och banan. Men alltså det rinniga i början. Där har vi hovmästarsås. Hur smakar den? Den var nästan god. Nästan? Nästan god. Vad är det för svarta klumpar? Jag tror att det är hovmästarsåsen utblandat med lakritspulvret. Vadå nästan god? Den var svingod. Nej, den är inte svingod. Banan med en touch of ketchup. Kan det bli annat än gott? Alltså jag hade kunnat tycka att den är så. Fast jag vågar inte för att det är ketchup i mitten. Åh, hovmästarsås är så äckligt. Åh, nu kommer jag starka också. Jag sa att jag var stark. Men det där blev okej, eller hur? Jag kan tänka mig att det är en ny smoothie-trend som jag, eller vi just skapade. Ketchup. Ding, ding, ding. Skål, skål. Skål för oss och smoothies. Hejdå.